Hej och välkommen till en helt ny video. Det var jättelänge sedan jag gjorde en video, men nu är jag tillbaka. Sakta men säkert så kanske vi börjar igen. Vi får se vad som händer. Förhoppningsvis så kommer jag köra som jag gjorde förr. Idag ska vi testa snus, eller nikotinpåsar. Jag har ett gäng med nikotinpåsar här med lite olika smaker och styrka. Idag ska vi testa frökens nikotin, alltså nikotinpåsar med lite olika smaker och lite olika styrkor och sådär. Vi kör bara rakt på. Det var länge sedan jag gjorde en video i alla fall och jag är väldigt taggad. Det är kul att vara tillbaka. Jag hoppas att det är bra med er. Med mig är det helt ok. Nu kör vi. Och den första smaken vi ska testa är frökens nikotin. Två plupp coconut slim, alltså kokosnöt. Och de här innehåller inte tobak då, det är bara nikotinpåse. Och är du under 18, inte hålla på med sånt här. Sen om du är över 18 eller 18, gör vad du vill liksom. Det är inte mitt problem. Det är lite skrynklig, men strunt samma. Mitt liv är skrynkligt. Mm. Det här doftar verkligen kokos, doftar lite solkräm. Vi testar två plupp. Jag vet inte hur starkt den är då, men det är 20 stycken påsar i varje dos i alla fall. Ska vi testa? Mm. Den smakar lite kokos, väldigt söt i smaken, vilket är... Det är väl sådär. Föredrar ni lite mer sting i prillorna. Born in Dalarna. Det är 37 plusgrader här inne i min lilla lägenhet. Så det är väldigt varmt. Jag måste stänga fönstret för att jag bor precis vid en bilväg. Och folk åker som galningar. Men i alla fall, frökens nikotin, coconut, alltså kokosnöt för någon som inte förstår. Slim, tvåplupp, väldigt söt, lite krämig. Smakar som en yoghurt, en kokosyoghurt då. Mycket, mycket trevligt. Jag ger den här 5 av 10. Det var en medelmåttig prilla, så att säga. Kokosnöt. Dosa nummer 2 är en med smak av röda bär. Och det är också en tvåplupp, så det är inte så starka grejer vi jobbar med just nu. Men jag vet att det finns lite starkare grejer i skafferiet, så att säga. Vi öppnar här och ser. Jag gillar prillor som smakar bär, röda bär. Jag tycker det är väldigt trevligt. Mm, här doftar inte jättemycket, men den doftar ju klart och tydligt bär. Men det är inte någon liksom, det är inte någon, ja det är inte så stark doft va? Tvåplupp så är den inte stark, men vi får se vad som händer. Smakar inte jättemycket, väldigt liksom tillbakadragen smak. Men det smakar ju, det smakar bär. Men jag vet inte, det är inte så mycket mer än det. Har inte så mycket mer att säga, kom igen här en 4,5 av 10. Den var, jag tycker kokosnöten var lite lite bättre. Dosa nummer 3 är en med smak av energi. Eller ja, smak av energi. Det står energy, så den ska vi smaka energidryck. Och det här är en 3-plupp, så nu blir det lite starkare grejer. Oj, oj, oj. Och jag gillar ju energidryck, de som vet, de vet. Och de som inte vet, de vet inte. Men de flesta vet nog. Och här doftar det mycket, här är liksom ett kraftpaket. Det här är som nyårsafton, det bara smäller och har sig. Ja, oh, det doftar billig energidryck. Och det tycker jag är trevligt faktiskt. Mm. Det här smakar betydligt mycket mer än de två första. Den här smakar liksom billig energidryck. Och när jag säger billigt så, jag menar ingenting dåligt. Det är den bästa hittills och jag kommer ge den här en 6 av 10. Jag tycker den är schysst. Och nummer 4, som sagt vi har väldigt många. Men nummer 4 är min smak av äpple. Och jag gillar äpple. Mm, här doftar det äpple. Och prillorna måste jag bara säga, de är väldigt sköna prillorna. De är mjuka och trevliga, vilket jag uppskattar oerhört mycket. Okej, okay, äpple, 3 plupp. Mm. Ja, vad tycker vi om frökens nikotin äpple slim? Ja, förresten, jag vet inte varför jag säger slim, för alla är slim, så bara säger det, alla är. Jag kommer ge den 5 av 10, jag tycker den var helt okej, okay. Frisk, fräsch, somrig, passar perfekt nu när det faktiskt är sommar. Jättekul, ja vi går vidare. Dosa nummer 5 är Heisenberg 4 plupp, så nu går vi på lite starkare grejer. Det här är perfekt nu när det är söndag, när man ska vakna inför veckan. Och här, jag vet inte vad det här ska vara för smak. Den här doftar som en blandning mellan äpple och den här röda bär. Så jag vet inte vad det är för någonting där. Doftar nästan lite typ bubbelgum. Mm. Jag tycker att den här smakar lite körsbär eller någonting. Typ Dr. Pepper, vilket är körsbär, I guess. Lite mandelkubb också. Det här är nog en av de bättre. Skulle säga att det är den bästa hittills. Prillorna är i alla fall väldigt sköna. Mjuka, fluffiga, fina och mjuka, återigen. Jag kommer ge den här en... 7 av 10. Och den här bränner lite också. Man känner att man har någonting under läppen, vilket jag uppskattar något kopiöst. Dosa nummer 6 är Gossi Edition. Och det här är också med smak av kokosnöt. Och den är extra strong. Det här är en 5 plupp. Och jag vet inte, när de skriver 5 plupp så vet jag inte hur stark de är. För det är alltid olika. Är det 2 plupp så kan det vara liksom 8 milligram eller sådär. Jag har ingen aning. Men vi får se. Oj, oj. Prillorna ser annorlunda ut här. De här är... äggskal. Nej, men de här är lite räkfärgade, de här prillorna, och det här är som sagt en 5 plupp. Men jag doftade på nikotinpåsarna nu, så det känns väldigt konstigt i näsan. Det känns som en fredagkväll. Ja, vad tycker vi om den här? Den här smakar kokosnöt precis som den andra kokosnöten. Den här smakar ju bara lite mer. Och jag märker ingen skillnad på liksom styrkorna sådär. Man känner inte någon liksom stor skillnad alls. Det känns mycket coolare. Om man liksom någon frågar, har du en prilla? Ja, en 5 plupp. Du kommer inte klara det. 5 av 10, 5 av 10 blir skitbra. Och sist men inte minst så har vi en med smak av vintergrön. Jag gissar på att det är mint, och varför jag valde den här sist, för att är det mint så... Ja, jag tycker inte om mint snus eller mint prillor överlag, jag tycker inte det är kul. Och det här är mint. För det som har kollat på mig länge, ni vet att jag inte är ett stort fan av mint prillor. Jag blir bajsnödig, kallsvettig, och nu är jag redan svettig och bajsnödig, så det här blir nog jättebra. Som sagt, jag vet inte hur många milligram det är. Jag borde egentligen ta reda på det innan jag gör video.
videon. Men man har inte alltid i världen, va? Jag är en upptagen man. Men jag får lite Siberia flashbacks för att jag har trauma sen så många år tillbaka. Mm. Nu var det lite mörkt här, men det är precis som mitt liv. Mörkt, dystert, grumligt och förjävligt. Emellanåt i alla fall. En väldigt söt mintsmak smyger sig fram sakta men säkert som ett lodjur i en kall vinternatt. Eller under en kall vinternatt. Svenskan är på topp. Det här är en av de bästa idag. För den här ger mig lite mer. Jag känner någonting i kroppen. Antingen är det blodtrycket. Jag har väldigt högt blodtryck så jag kanske svimmar av. Man vet aldrig. Men jag känner att det liksom mina ådror bara. Det bara pumpar i ådror. Pumpar i venen, mannen. Det här är bra. Det här är bra. Den här gör någonting med mig. Den gör mig nästan lite brunstig skulle jag säga. Kommer jag ge den här 7,5 av 10. Inga 10 poängar idag. Det finns knappt 10 poängar där ute. Förutom min underbara fästmö. Har någon av er där ute testat dem här? Eller vill ni testa de här, gör det då. Eller om ni redan gjort det, kul för er. Det här är bra smakbryt, sitter man en hel kväll med liksom, jag vet inte, en grovlös, ettanlös, eller bara någon som är lös ja, så är det bra smakbryt. Man vill inte liksom sitta och suga på en gin och tonic hela kvällen så att säga. Jag hoppas att ni i den här videon, gör ni det, tryck på tummen upp, glöm inte att prenumerera och tryck på notifikationsklockan så att ni får en notifikation när jag släpper en video igen om cirka 2-3 år. Hoppas att ni har det bra där ute och nu ska jag bajsa.